Kort om matchen bara. Hur är formen? Du har varit skadad. Nu kör du för fullt. Ja, det är. Ja, jag hade ungefär en månad när jag hade problem med ryggen. Lättare problem som var svårt att bli av med. Men nu känns det bra. Jag har kört den här veckan, har jag kört fullt och det känns bra. Förvånansvärt bra tycker jag, för att ha varit borta så pass länge. Jag har ju tränat alternativ träning då. Jag har inte tappat någonting i kondition och styrka så där, men man tappar ju matchtempo och så jag har inte spelat någon match än. Men jag tycker det känns bra på träningarna och är med i truppen imorgon och hoppas på ett inhopp. Det är ju ganska många borta, eller har varit borta. Några har kommit, Helge tillbaka idag tror jag. Men hur ser laget ut annars? Inför matchen? Ja, jag vet inte om det är officiellt. Jag kan inte avslöja startelvan kanske. Jag vet inte. De sa ingenting om det. Men ja, men det är bra. Det känns bra. Det är, börjar dra ihop sig. Det är genrep. Och det ska bli kul att spela på Friends också. Hur viktig är en sån här match? Det är inte så långt kvar till premiären. Det är en träningsmatch. Det är vad det är. Det är ingen riktig värdemätare. Och så där. Det får vi först nästa helg. Men det är klart man vill alltid vinna och alltid göra en bra match. Det är självklart. Man vill alltid ge hjärnet så att säga. Men det gäller ju ingenting. Så att, men det är klart, givetvis ska vi försöka vinna matchen. Självklart. Som alltid. Ja, precis. Jag vet att Svärd körde, ni körde på Bosön lite fasta. Efter de här mindre bra matcherna mot Örgryte och Halmstad. Och sen gick det ganska bra mot Syrianska, det gick väldigt bra. Kan man förändra det på så kort tid? Öva på fasta några dagar och sen sitter det liksom? Ja, det är inga stora förändringar. Det är mer bara att det har varit lite slarvigt. Liksom. Koncentrationer och markeringar och sånt där. Det är lätt att åtgärda. Det sitter i huvudet liksom. Så det är inte så att vi har gått in och ändrat på allting, massa detaljer och sådär. Sådär har jag varit bra på tidigare. Vi har inte släppt in några mål på fasta i stort sett senaste åren. Så att, det går att åtgärda relativt enkelt. Ja, men glöm gärna bort det att mot Halmstad så skapar ni 37 skott mot målen och sånt där. Det är väl så vissa matcher, alltså ibland, det stämmer liksom inte. Ni hade ändå mycket bollinnehav, ni hade mycket spel, mycket chanser, men dåligt med mål. Men ja, det blir inte så att laget var dåligt tycker jag själv. Det var ganska bra. Ja. Faktiskt. Men vad kul. Då får jag tacka så mycket. Och ska lycka till imorgon. Tack så mycket.